throwing smoke. What? Throwing a flashbang. On Endra. I am throwing a flashbang. There's the other. I have a flashbang. Winnable. Kan dokumentera vad du gör, Erik? Ja. Kolla in till vänster rummet då. Han måste vara bakom mig. Är det... Vad andra va? Som dödade nu. Documentation. Berätta Erik, vad hände? Ja, berätta, dokumentera. Berätta Erik. Berätta Erik. Ace baby. Berätta Erik. Det här är inte så game alltså.